God afton. God afton. Det är den 6 juni, det är Sveriges nationaldag. Och vilken fantastisk dag det här är för Sverige. Det finns en födelsedag för oss alla, men det finns också en, en dag då vi firar Sverige. Då vi tackar Gud för Sverige. Och där vi upplever att Där Sverige är ett land som Gud har skapat. Vi har en, en flagga, som jag har alldeles bakom mig, här, eh, som faktiskt har ett kors i sig. Vi är en av de få länder i världen som faktiskt har korset mitt i flaggan. Och för oss som älskar Sverige och som tackar Gud för det här landet. Man kan ju förakta sitt land och jag tror inte man ska göra det. Allt är inte perfekt i det här landet, det finns mycket fel, det finns mycket brister. Men vi har ett land som vi verkligen ska tacka Gud för. Svenska folk du borde tacka för ditt land du bar. Gud födde oss här, en del har kommit lite senare till oss. Men vi har ett land fullt av underbara människor. Men också människor som mår dåligt, människor som faktiskt går igenom svåra, traumatiska saker. Eh, sjukdom, det är människor som lider av, av psykisk ohälsa, ångest, panikångest, som bara växer och växer i vårt land. Många unga människor som håller på att gå sönder på insidan. Men i det här landet så finns det en stor Gud, som vi tror verkligen vill verka i vårt land. Sverige är ett land som vi ska lyfta fram lite grann idag också, är på vår nationaldag. Jag har ett gäster med mig naturligtvis här också ikväll. Jag tror du kommer verkligen njuta av Vi ska få träffa en del unga svenskar idag, som har fått en mission på sina hjärtan, och som har varit och rest lite grann i olika delar från en bibelskola i Uppsala som ett livsord. Vi ska få träffa dem, vi ska träffa deras bibelskolerektor, Simon Alstrand. Och han har också mycket härligt som han vill berätta för oss alla. Men innan vi går vidare, så ska jag ge dig lite ord alldeles strax, men först ska vi få lite musik.

Det var en härlig sång, direkt från Jerusalem, från i för några år högtiden sedan. Eh, som du hörde så är det Sveriges nationaldag idag, det är den 6 juni. Eh, den här dagen är det många, många svenskar som ber. Är, I kyrkorna i olika delar. Så ber vi för vårt land, vi ber för det älskade landet Sverige. Och jag sa det i början, men jag vill säga det igen. Jag tror det är jätteviktigt att man älskar sitt eget land. Man älskar med samma kärlek som Gud älskar människorna. Vi ser mycket problem, vi ser mycket som är fel, vi ser mycket som har gått sönder i Sverige. Men det finns en Gud som hör våra böner faktiskt och som verkligen vill gripa in. Ja, vi har sett det senaste tiden. Många unga människor som har blivit troende, fått möta Jesus på ett radikalt sätt. Jag var senast i helgen i Örnsköldsvik och hörde ett fantastiskt vittnesbörd från en stad i Sverige där, där Jesus har börjat röra sig bland unga människor. Där till och med socialtjänsten har gått ut och sagt att vi är arbetslösa. Därför att alla våra klienter har blivit troende människor. Och jag, jag tycker det är den väldigt härliga nyheten i hela Sverige. Gud kallar unga människor. Gud rör vid gamla människor och Vi som har varit med lite än, vi har fått följa med och se det här landet avkristnas. Man har tagit in bort kristendomen från skolorna man har fört in olika saker som gör att bort så mycket som möjligt med allt religiöst. Men jag tror så att människan är i grunden läggande är hon beroende av Gud. Hon har ett behov av ett Guds-behov. Och därför kommer Gud att göra stora ting i Sverige. Från norra Sverige, ännu från Renningsröset, ner till Smygehuk i Skåne, som jag själv hade möjlighet att vara bara för bara några dagar sedan och be för Sverige. Och det kändes så härligt att, att få be för vårt eget land och för framtiden av Sverige. Jag ofta citerat det här i mitt program, Jeremia 29, där det är så att jag har tankar för er, säger Herren, för att ge er en framtid och ett hopp. Det finns hopp för Sverige, det finns hopp för varje människa i Sverige. Hur bruten man än är, hur svårt den är, så finns det en Jesus som alltid står där, alltid vill hjälpa, alltid vill lösa. Men, och jag tänker i det här perspektivet vi talar om nu. Det står så här, Jesus säger att skörden är mycket men arbetarna är få. Det vill säga det är jättemycket skörd i Sverige idag. Det är tusentals människor, unga människor och arbetarna är få. Vad ska vi göra? Och vi ska be skördens Herre att han sänder ut arbetare till sin skörd. Och Det är det du ska få möta här idag. Du ska få möta unga skördarbetare som Gud faktiskt har rört vid, och som Gud har en plan vid, och som Gud tänker använda jättestarkt i vårt eget land. Så jag får strax möta dem. Men jag tänker på Bibeln. Ibland tänker jag, kan Gud använda en ung människa? Kan Gud röra vid en ung människa? Ja det kan han. Jag, jag, jag tror på den unga generationen. Och själv har jag bara bestämt mig hemma i min egen församling, jag med Uppsala, att jag vill engagera mig bland de unga människorna. Jag vill engagera mig på läger. Bara, förra veckan hade vi ett konfirmationsläger, ett fantastiskt läger. Vi kommer ha läger hela sommarna Och där vill jag vara. Vi var med de unga människorna, för jag trivs där. Och läser man i Bibeln så ser man att Gud kallade faktiskt unga människor. Jag tänker på tre stycken pojkar speciellt. Man skulle kunna ta flera här. Men det fanns speciellt tre stycken som jag brukar kalla för de tre bondpojkarna i Bibeln, att det fanns en, en, en rörelse på landsbygden. Ibland tänker jag att Gud bara arbetade med städerna, men när vi läser Bibeln så såg vi att det fanns på landsbygden, där ute, där, bland, bland bönderna, bland jordbruken. Där fanns det unga människor som Gud rörde vid. Jag tänker på tre av dem speciellt i Bibeln. Så, ja, när jag bara tänker på dem så vet jag att de fick vara med om att förändra världen. Först tänker jag tänker på det Gideon. Han var ute på marken, han klappade vete, han var ledsen på sig själv och han ledsen på Gud. Han tyckte det hände inget i landet. Och så kommer Gud de ängel, och säger att Herren är med dig, du tappre och Han tittar på sig själv, men jag är ju inte tapper, jag bara klagar. Jag bor i en, till den minsta familjen, stammen i Israel. Så jag, min familj är minst i, den, i Israel och, och jag är minst i min familj. Man kan ju liksom inte bli mindre. Men då säger Gud, gå stad i denna din kraft. Och det gjorde han. Och han slog Midian. Han blev ett redskap för Gud. Och jag, om du hade frågat Gideon så här. Gideon, vet du att om 3000 år så kommer man fortfarande att prata om dig och ditt namn i världen. Det kommer finnas en organisation efter dig som heter Gideoniterna. Det kommer finnas en bibel på många hoteller många skolor läs ut i ditt namn. Därför att du följde Gud. Det var en ny arbetare, en skördarbetare som Gud reste upp. Och jag tycker det är så fantastiskt. Han var ung, han hade framtiden för sig, men han vigde sitt liv till Gud och att tjäna honom. Den andra personen jag tänker på det är ju Elisa då, som också var bonde, och också bodde på landet. Ja, jag, jag sa till dig för att jag vill säga det igen, Gud kan använda stadsfolk också. Det är inte det. Men de här var ute på landet, de var, de var där och de, de hade någonting fantastiskt på gång. Och Elisa stod och plöjde. En dag så kommer en gammal man som heter Elia och så lägger han sin mantel på den här unge mannen. Och den unge Elisa får en kallelse från Gud att tjäna honom. Ja, hade du sagt till honom då att veta om 3000 år så talar de om dig på, på, på Vision Sverige. Eh, live på svenska nationaldagen. Eh, Elisa, eh, den manteln du fick där den förändrade historien. Idag talar man alla om Elisa som fick vara med och se dubbelt så många mirakel som sin föregångare Elias. Så fick vara med och resa upp gudsnamnet i Israel och som än idag talas om som en hjälte. Det är fantastiskt vad Gud kan göra 3000 år efter man har varit född och levt. Den tredje personen är David. En liten person som var en obetydlig låtsångare, låtskrivare, en nutidens rappare. att och rappade lite musik hemma för en. Det var allt han gjorde. Och så vaktade han får och slog igen till lejon och björnar, vilket är väldigt imponerande i och för sig. Men han gjorde det. Och när han då lite senare eh, kommer till insikt att, när han kommer in på det där kalaset, han var inte ens bjuden när profeten skulle utse den nya kungen. Så går han rakt in där och mitt för sina bröder Ingen trodde på honom, ingen hade förväntat sig att han skulle ha något inflytande. Men just där hände detta märkliga, helt enorma, att David får en kallelse från Gud. Guds ande kommer över honom och han blir en annan människa. Och det är det som kan hända med dig. Om du säger ja till Gud, så kan Gud använda dig som Gideon, som Elisa och som den sista, David. Tänk på David. Idag kallar man Jesus Davids son. Man talar om Israel, ger eh, ut som Davids stad. Man har Davids stjärnan i israeliska flaggan. Vilket inflytande han fick på människor många, många år senare. När du viger ditt liv till Gud kan Gud använda dig. Gud välsigna dig. Vi ska ha en underbar kväll. Vi ska få lite musik först och sen ska jag alldeles strax välkomna in Simon Ahlstrand här. Jerusalem, Ulf Kristiansson. Jag har beslutat att följa Jesus och jag aldrig mer tillbaka går. Jättevälkommen, Simon Ahlstrand. Stort tack. Till Sverige. Du var ju här för några veckor sedan. Ja, stämmer. men vi är väldigt glada att du är här igen. Och Simon, jag först vill jag bara vill veta, var, var, var kommer du ifrån? Du, du är också från Sverige. <här> <här> Uppvuxen i Linköping. Då, ja. Och där Blev du frälst i där, eller? Ja, absolut. Uppvuxen i församlingen. där, i troende familj, där. Ja. Ja, En troende familj. Jag fick möta Gud rejält när jag var 16-17 år. Vad hände? Berätta. Ja, det, var, vi var, det var ett gäng i församlingen där som fick vara med på en, en, en sommarkampanj mm. egentligen med Tim Story, som faktiskt var i Vadstena, av alla platser. Okay. Okay. Och dit åkte vi. Det ligger ja. ju ganska nära. Ja, just det. Och där fick vi möta Gud nåt våldsamt och bli fyllda med en heliga ande. Och, ja, det var fantastiskt. tid. Ja. Vad, vad, när du är, där, du är 16 år Gud rör vid dig, vad, vad, vad tänker man då som 16-åring? Liksom? Vad, vad, vad tänkte du? Vad ska bli med ditt liv? Fick ja. du planer? Liksom, föddes visioner? Ja. Det kom ju väldigt out of the blue för mig. Jag, ja. Det var ingenting jag hade förväntat mig. eller planerat på något sätt Men jag upplevde ju i den, i den vevan att Gud du kallade mig. Ja. Till, hur kallade du dig? Ja, det upplevde jag väldigt starkt. Ja. Att, 16 år. Att, ja, att det fanns en kallelse för för församlingstjänst och även för mission till viss del. Ja. fick profetiska tilltal och saker som bara gick rakt in i hjärtat. Säger du det. Var det något speciellt Gud talar till dig, då, som, du känns, som bär dig idag? Liksom? Ja, men he hela helheten gör det, absolut. Ja. Alltså, de där gudsmötena, du vet, saker som man får vara med om där Gud bara liksom träffar en. Ja. Man, jag, jag hade inte ens sett de här grejerna på tv vid den här tidpunkten. Så, det. Visst, så här kan det gå till kan det helgen. Det bara liksom slog in i mitt liv. Och jag låg länge under Guds kraft och bara liksom fick bearbetas av, av Herren. Det var väldigt speciellt. Så du fick ett här, Tror du att det är viktigt att ungdomar får ett radikalt möte med ja, Jesus? Ja, men det tror jag. jag. Jag vet att jag kan inte kan backa ifrån det där. Jag vet vad Gud gjorde. där och då. Att det inte var planerat, utan att ja, men Gud bara drabbade mig. Mm. Och det där, då handlar det inte längre om ett litet beslut eller vad Nej. den har lärt mig eller sagt, utan jag vet att Gud har drabbat mig. Liksom. Oh. Och jag, det är Absolut. Jag tror att det är jättedyrbart ja. att unga människor får möta det. där. Det liksom räcker inte med pappa och mammas liksom ord utan man behöver få den egna motorn. På något ja, absolut. Så det var ju det som hände. När, mm. när Gud bara drabbade mig då, då började jag läsa Bibeln. Och Det var inte någon som sa till mig. Nej. du ska nog läsa Bibeln. nog Ingen bäddade på dig. Jag var, jag, var liksom, jag var ju helt fast i Guds ord. Ja. Eh, och där, som, som du är inne på, motorn som sätts igång, där, det händer ju någonting. Ja. Så är det ju. Och det, det bär mig och kommer fortsätta bära mig. jag märker det, jag tror, jag tror det är väldigt mycket 16-17 år är en väldigt viktig ålder, tror du Absolut, det, det tror jag. Mm. Då är man i gymnasiet, man har, eller precis början och mm. ska ut där. Och... Det ser man ju också när man läser lite statistik att, att det, det sker ju någonting där, det händer ju väldigt mycket där. Vad, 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 vad säger statistiken? Men, vad har du någon... men, statistiken säger ju att, att livsförvandlande möten med Gud sker ju väldigt ofta där i, i den, kanske lite yngre också för den delen, men någonstans där. Där man får möta Gud. Men det är ju som du säger också, jag tror att det är, handlar om att man gör ju ganska mycket viktiga val där ja. någonstans också lite senare. Ja. Så att, att man, jag är ju så tacksam att jag fick möta Gud först ja. och sen kom det massa viktiga livsval så att säga mm. och inte tvärtom. Så det är viktigt för församlingen att, att satsa på just den åldern ja, det, det tror jag. Tror jag. Absolut. Ja. Sen blir, så var du aktiv i pingkyrkan mm. i Linköping, Sion. Mm. Eh, vem var pastor på den tiden? Eh, Anders Ekstedt, Ekstedt och ja. eh, Andreas Ardenfors. Just det. Fantastiska människor. Och Vad hände sen? Vad hände? Nej, men sen fick jag och eh, fick gå bibelskola på Livets ord mm. eh, efter gymnasiet. Då var du 20, 19 20, Ja, 19. Då. Ja. Ja. Eh, gick bibelskola och då kom ju jag rakt in med fart i bibelskolan. Ja. Alltså, Gud hade ju redan drabbat mig så. Ja. Men jag fick otroligt mycket bibelundervisning och otroligt mycket erfarenheter även det året. Då. Ja. Så. Vad, vad händer, tror du, liksom, när en människa kommer till bibelskolan? En del liksom, har det varit nästan lite jobbigt första tiden. för Det, mm. det sliter i ja. Nej också. Det som möter den är ju lovsången, och stark bön och stark mm. bibelundervisning. Och det, här. och det är som du säger. För en del glider det rakt in, eller kanske till och med redan är inne i det. Mm. Och För en del så blir det lite kulturkrock. Då. Mm. Men oavsett för alla vart man än befinner sig, så gör ju Gud massor i ens liv. Precis. Så vilken nivå eller vad vi nu vill kalla det, eller vart man nu befinner sig, så, så börjar ju den helgande jobba. Så, så är det ju med Guds ordet. Eh, Gud vill ju ta en vidare vill ju att vi ska ja. växa vidare. Så att för alla så tror jag att Bibelskolan är är en plats där man, man formas, och det faktiskt gör lite ont också. Ja, precis. Härliga. Men Nu är du bibelskoledirektör på Livets skola i Uppsala. Mm. Du är ansvarig för bibelskolan. Mm. Berätta för mig, hur ser en bibelskoledag ut? När man på bibelskolan? Ja, men vi, vi, har, vi börjar klockan åtta. Ja. Och vi, då är det 45 minuter av lovsång och bön, vilket är fantastiskt. Bara, det, får, det får man ju aldrig med i livet. Eller? Nej, <laughs> Nej det, det är en speciell tid. just det här. Länge och liksom tillsammans. Vi är ja. många. Så det, det blir ju en speciell skjuts och en speciell, äh, en speciell takt man kommer in i. Så Vi börjar med 45 minuter av lovsång. En dag har ni nattvard, eller? Ja, en, en en. Dag. Varje tisdag är det nattvar, ja. Var, ja. och De andra fyra dagarna rullar på. Så då. Mm. Sen är det följt av egentligen tre lektioner i någon form, med lite rast däremellan. Då som har ett tema. Det kan vara... Berätta, vad, vad är det för ämnen ni läser i Bibelskolan? Ja, det är allt från Gamla Testamentet, Nya Testamentet, eh, Paulus brev, Andens gåvor. Wow. Eh, det är det Men det är ingen teologi, direkt. Eller? Nej, i bibelskoleform så det är det ju undervisning ja. alltså bibelundervisning på den nivån. så Det är ju inte en akademisk miljö. Ja, utan målsättningen är ju att lära känna den helige Ande, lära ja. känna Guds ord komma in i, i Guds närvaro genom bönen och lovsången. Då. Så det, det är det som är grejen. Sen så ber vi och tror att utifrån detta så ska det komma tjänster och pastorer och tjänstegåvor och missionärer och allt möjligt. Men också läkare och tandläkare och, och lärare. Så det är också viktigt för en... Låt säga att det sitter någon här nu och, och, och ska bli läkare. Mm. Är det bra att gå bibelskolan först då? Jag tror absolut det. Ja. Jag tror att om man kan och om man har möjlighet så är det ju fantastiskt att göra direkt efter gymnasiet. För du lägger liksom en sån fantastisk grund för ditt liv och förutsättning för livet. Att vandra vidare med Gud. Det blir En grund för alla studier man ska göra. Ja, liksom. det tror jag och, och för livet. Eh, du får den här gedigna liksom, bibelundervisningen. Du får komma in i, i en rytm, att läsa Guds ord, att, att be och söka Gud. Och, jag tror du har med dig det rakt in i ditt familjeliv, rakt in i ditt professionella yrkesroll eller vad du ska in i, så tror jag att det lägger en så bra grund. Men visst är det så att många som har gått på Jesus Bibelskola har eh, haft andra yrken också. De har inte, nu är det är inte nödvändigtvis bara präkantor utan det är också missionärer utan det är liksom ganska brett. Ja, att det är väldigt, väldigt brett. Men det är också så att vi, vi jobbar med möjligheten att... att eh, om du har en tjänst, om du mm. har en kallelse, så vill vi självklart beaka det också och, och uh, ta dig vidare och utveckla dig mer. Så det har vi, har vi tankar för och ett system vidare för. Man kan gå två år, va? Mm. Dels så är det en ettårig utbildning mm. först, och sen så kan du läsa vidare en termin. Okay. En tvåa, som vi kallar det där. Då och då, då är det med fokus kanske mer på... Då gör vi en längre missionsresa och det är lite mer praktik. Sen så har du också möjlighet att kliva in någonting som vi kallar för trainee, som är... är Ministry training. Eller i man, kan i alltså få en, en, man har gått bibelskolan och sen kan man komma in i trainee. Man får hjälp och utveckla yes. den tjänsten. Då kommer det in mer teologi, mentorskap, praktik Fantastiskt. För, att, för att verkligen utrusta dig för tjänst. Man kan få känslan att det kommer duktiga människor till den här bibelskolan som inte får hjälp sen att komma vidare, och som kanske slocknar ner. om inte de får den här hjälp. Så Det är väldigt mm. bra att det finns de här ja. sakerna det är det vi har försökt bota. Då. Ja. Men som sagt, återigen, du kan fortsätta gå ettan, gå på bibelskolan få fart på ditt liv med Gud och sen fortsätta att läsa till lärare. Det är okay. helt okej. Okay. Så jag förstör inte min utbildning av att gå lite Jag tror då. att du inte förstör din <laughs> Men du Simon, eh, du, du ser ju olika typer av människor. Eh, är det några speciella typer av människor som går bibelskolan? Eh, menar du att det, liksom, det är ett brett register av alla typer av människor? Eller är det mest ungdomar? Eller kan, kan man komma med lite äldre till exempel? Kan man, ja, gå alltså, man kan komma i alla åldrar och former höll jag på att säga. Men, men eh, det är många unga som går, det är det. Men ja. vi har folk i alla livets stadier. Mm. Men som sagt, vi tror att hur du än kommer och i vilken ålder du än kommer så gör Gud någonting med dig just genom Guds ordet. Undervisningen och bönen och andens lider. Det är som jag sa, man, man får ju aldrig en sån chans mer i livet att Nej. få lov som varje Nej, morgon. Det är lyxet. Vi Lyfta händer och, och någon som leder i bön och man får den här gemenskap som kommer. Mm. Och som jag tror också, som jag märkte, jag har inte man, man blir ju sammansvettad med ja. de man går också. Ja. Så man får liv, livsvänner, va? Ja. Och Så ibland kanske till med en fru. Absolut, det är helt okej. Okay. Träffade du din fru i Uppsala? Ja, jag, ju, vi blev ett par på bibelskolan men vi, vi hade känt varandra länge innan. Ja, ja. Så det var inte en ny Ja, just det. Ja, härligt. Men då tänker jag så här, varför inte möta din blivande fru på en bibelskola? Det är väl en bra plats? Ja, okej. Okay. Det är ju fantastiskt. Simon, jag vill fråga med frågor, men Vi ska eh, få lite mer musik först. Ja, Som du ser här så har vi en fantastisk gäst här. Är Simon som är rektor på Bibelskolan i Uppsala. Livsos Bibelskola. Simon, eh, hur många elever har gått på Livsås Bibelskola? Oj, i, i, Uppsala I, Uppsala, det, det, upp ja, i Uppsala är det någonstans över 11, 000, strax över 11 000. Kan du säga det en gång till? 11 000. 11 000. Har gått ett år eller två år? Ja, ett år. Mm. På polisens det, det är ju en helt enorm siffra om man tänker på det. Ja, det är mycket folk. Så, vilket år började bibliotekskolan? Började 80? Eh, är det inte 84? Eller? 84 ja. Nej, det var 82 tror jag till och med. Är det, är det... Okay. Ja, började 82. Men sen har den då, Det var några år minns det var nästan tusen elever. Ja, på 90-talet. Vi hade ryssarna <laughs> som kom in här. Ja. Det var då när min minns öppnade Ryssland för oss så helt fantastiskt och, och det välde in helt plötsligt hade vi tror 100 pastorer från Ryssland som var här. <laughs> ja. och var inne jag glömmer de var inte vana vid svenska samhället. Nej. Först om vi, vi ska dem på mat så frågade vi vill ni ha en, en köttbit eller kinesisk eller thailändsk och de sa nej vi vill ha bananer som, <laughs> De som hade aldrig ätit bananer i hela sitt liv förut. Det var helt nytt för dem. Ja. Eh, och sen eh, minns jag vi var inte jättejobb då och de, de såg ju Sverige som ett fantastiskt möjligt. men de mötte också Gud. Mm. Och åkte tillbaka. Och Jag har ju mött de här eleverna som har gått på Livets Ord över hela världen och sett vad de åstadkommer, vilka enorma arbeten som har startats utifrån det här. Mm. Så jag, jag är själv ett vittne faktiskt, och sett frukten. För bibelskolan är ju inte bara i Uppsala, eller hur? Nej, precis. Vad har vi nu någonstans mera? Ja, nu är det ju det är flera i Indien. Indian? Det är ju... Jag vet inte om vi kan säga alla i, i televisionen ja. här. Ja, Man kan säga i Asien. <laughs> man kan säga i Asien. <laughs> Vietnam vet jag, det kan vi säga. det har vi ju bibelskola. Däremot så är det ju så att vi har ju varierat de sista åren och ja. kört eh, några. Ambulerande bibelskolor. Ja, precis. Så att vi har ju haft några i Europa som snurrar Just det. lite här och där. Israel så. har vi haft. Ja, precis. Och vi har haft i eh, Tyskland. Det har vi haft för många år ja. sedan och vi har haft i eh, Polen hade vi under ett, ett år också. Ja, vi har haft i Slovakien, i Tjeckien, Albanien och Bulgarien va? Estland och ja, absolut. Men jag tror att vi har haft sådär. Ibland har vi 15 uppe och snurrar på olika platser. Ja. Eh, nu vet jag inte exakt eller talat hur mycket. Vi visst har vi en, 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 två bibelskolor i Ukraina också det här året va? Två i, nu ja. Mm. Mm. stämmer. Det är ju bara makalöst, alltså. mm. Men sen är de då, det är inte bara teori på den här skolan utan det är praktik också. Ja, absolut. Vad är praktiken Vad innebär praktiken? Ja, alltså, praktiken är ett jätteviktigt element. Nej, dels så, så har vi predik och praktik. Ja. Man får träna på att predika. Och sen så just detta med andens gåvor är ett ganska stort ämne för oss. Okay. Eh, och –där Vi vill liksom undervisa i att flöda i andens gåvor och, och betjäna på det sättet. Sen har vi också såklart våra missionsresor. Ja som vi tycker är väldigt, väldigt roliga och viktiga. Uh -huh. Och där gör ju vi så att vi, eh, vi tror ju verkligen på eleverna, så vi skickar ju ut dem som, som team bara. Vind för våg? Eller? Eh, vi skickar dem som team utifrån bibelskolan, så det är ingen av oss liksom, anställda eller så som åker med på något sätt, uh -huh. utan de, de formar team eh, och åker ut. Det går det då? Liksom? Det går väldigt bra. Det är det som är väldigt roligt. Ja. Dels så är det klart att vi ber ju tillsammans och de ber som team och ja. de förbereder sig ju väl. Men det ligger liksom i det att vi, vi tror på att du kliver ut på vattnet. Ja. Det är klart att många tänker hur ska det här gå det här ja. kan inte jag göra och så vidare. Men det går väldigt bra när de kliver ut på vattnet. Berätta, vilka länder åker de till typ? Ja, eh, I årskurs 1 mm. åker vi till Europa. Då gör vi en tio dagars resa. Tio dagar i Europa? Ja. Så då, då har vi varit nu, I år har vi varit på Färöarna, i Färöna. Tyskland, Tyskland. Eh, Estland, Bulgarien, eh, Albanien... Eh, jag har haft ett team i Israel, Ukraina eh, Finland... Ja, <laughs> överallt. <laughs> Schweiz, eh, Österrike... Visst var så att ett av teamen hamnade under mag, nästan i ja, så, så var det. <laughs> Ja, Mitt under raketskjutningarna från Gaza. Ja. Vi hade ju ett team. Det är, det är lite speciellt. Där, där gjorde de ju en, en församlingspraktik. kan man säga i en mm. församling där då. Och Jag tror att det var dag två efter att de kom in. Så, de här var i Ashdod, det här, det här, den här gruppen. Och, dag två så började de här raketerna att regna. Och jag tror att på ett dygn så, så regnade det 700 raketer in över Israel. Säg det en gång till. På 700. ett dygn, 700 raketer. Wow. Och det var lite speciellt, också, då, för just Ashdod, där de var hade inte eh, haft eh, raketer, raketer förut på fem år. Okay. Och sen så Dag två så hör de av sig till mig och säga att det regnar raketer här. Men det gick ju jättebra. Ja, och och, Gud, beskyddar och, och, dem. Gud beskyddar dem. Och såklart så är israelerna vana vid att hantera såna här situationer. Då. Så det de ju finns faktiskt ju en app som min fru har faktiskt där man kan se varje raket som kommer från Gaza. Och Det, det piper ju hela tiden i den ja. appen. Och så. Ja. Det pep inte de här, det här dygnet, utan det smattrade. Det smattrade en men, men faktum är att teamet i sig de tog verkligen med sig en kärlek för Israel. Säger och, och just att få, få uppleva det... Det är klart att det inte först var roligt för dem, men, men de upplevde ändå liksom Ja, men mm. Så här kan det vara. Ja. Så här är det att leva här. Mm. Och för dem gjorde det ett jättedjupt jätte intryck, även om det såklart inte var ett enkelt. intryck. och Visst så var så det Förra året var ni nästan på gränsen till kriget mellan Ukraina och Ryssland. i östra Ukraina? Var det? Ja, Ukraina. Vi hade, jag tror vi hade tre team i Ukraina förra året. Och det var inte så att de rörde sig Nej. i några farliga zoner på det sättet men, men det var ju såklart en, en stökig tid i Ukraina. Ja, ja. Du Simon, jag vet att förra året så var det väldigt speciellt i Bibelskolan. Då, då kom liksom en våg av den heliga ande över skolan. Visst var det så? Ja, det var väldigt speciellt. Berätta lite vad hände. Ja, det, var, det var en dag i, i februari, var det väl? Mitten av februari. Så, så under en, en lektion egentligen, ja. just om den heliga ande. Ja. Så bara kom den heliga ande och eh, eleverna började profetera och eh, Ja, det var helt otroligt. Jag minns ja. det där så väl. för att Ett par av eleverna kom inspringande. Jag har ju mitt kontor precis i närheten. Ja, De ja. kom inspringande till oss då och mer eller mindre drog ut oss från våra kontor. också. Ja. Och det, var ju, det var ju fantastiskt härligt. Då. Ja. Så att Gud bara gjorde någonting. Det fanns ingen plan för detta från vår sida. Utan vi, men vi har en bön på Bibelskolan. Och det, ja. Väldigt ofta så ber vi – välkommen, helige Kom, heligande och ta över. Gör Gör vad du vill. Och ibland sker det på ett sätt, ibland på ett annat sätt. Ja. Men, men jag tror att det ändå handlar om att man i grund och botten är öppen för vad Gud vill göra. För Då blir det väl ordet och anden som ja. kombineras. Det blir väldigt starkt. Ja, jag, brukar, jag brukar säga att if If you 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 only only have have the the word, you dry up. you blow up. If you only have the word, you blow up, but you have the word and the spirit you you up up go up. up. Om mm. alltså man har både anden och ordet, så blir det sunt. Också. Ja. Det tror jag. Det är det är mycket undervisning, men så kommer de här nedslagen. Då. Precis. Nej, men det, för oss är det väldigt viktigt med... Ja, men du har gudsordet som vi tror på. Vi tror ju på förkunnelsen av gudsordet. Ja. Eh, men just andens liv i kombination, de måste gå ihop. Alltså. Eh, och Det är därför vi lägger så mycket tid också på inför Guds närvaro, bön och lov. Också. Märktes det liksom i tvåan? De ja, det så alltså. klart det, gjorde. Ja, och så fortsatte det liksom bara. Ja. Och Det märktes också på missionsfältet. Just det. Så att eh, de, de fick ju vara med om fantastiska upplevelser och bad ju för allt som rörde sig där ute. En otrolig frimodighet. Så det var ju väldigt ja. roligt. Och nu, nu har ni varit ute på team igen. Ja. Berätta, vilka länder har du varit i? så? ja... Egentligen st stor, stor... Väldigt stora delar av det var Europa, Centraleuropa. Ja, det var. Baltikum också? Nej. Ja, Estland hade vi ett team. Eh, och sen ner mot Albanien, då, Bulgarien. Ner mot Albanien. Men sen även då Centraleuropa med Österrike, och Slovakien, Tjeckien. Alltså, eh, Tyskland och så vidare. Ja. Men även de skandinaviska länderna. Simon, du ska få komma tillbaka lite senare här och dela med det. Men eh, nu ska vi faktiskt få eh, bjuda in alldeles strax ja. några ungdomar som var på ett team, ja. som du har tagit med dig hit jättekul. idag. Så det ska bli jättekul. Och eh, tack så länge, så får lite musik. Jake Hamilton, Varsågod. Ja, det är en väldigt speciell kväll det här. Vi har eh, bibelskoleelever här. Vi har människor som har varit ute i Europa de senaste dagarna, precis kommit hem. Vi hörde Simon, nyss från rektor på Bibelskolan i Uppsala som har berättat en hel del om vad Bibelskolan är. vad Bibeln står för. Nu har vi två heliga unga människor här, Otelia och Melissa. Välkomna! Tack. Kul att ha er här. Ja, eh, nu, om jag börjar med dig, Otelia. du kommer ifrån eh, Värnamo. Ja, det stämmer. Och du är... När eh, blev du förälder? Berätta lite. Eh, jag är uppväxt i en kristen familj, så att jag har alltid, alltid trott på Gud. Men sen så under tonåren så hade jag en, en tuff period. och Jag ja, mådde inte så bra och kämpade mycket med dålig självbild. och sådär. Okay. Men jag visste att Gud finns och ja. liksom jag ville leva för honom. så jag visste att Efter gymnasiet då, då ville jag... Hur gammal var, det då? Då var det... eh, när... När du då? När du kände att du, att du ville att Gud skulle över ditt liv? Eh, när jag var 15. Eh, 15 år, så kände jag att ja, men jag, vill, jag vill ändå ta det här seriöst och jag, vill, jag vet att jag behöver Gud. Eh, så jag visste att efter gymnasiet så ville jag gå i Bibelskola okay. av något slag. Och hur fick du höra om Livets ord? Då? Ja, eh, mina föräldrar gick Bibelskolan faktiskt, eh, 93–94. Okay. Så det har alltid funnits med. Eh, men det var inte mitt självklara val, men Gud ledde mig väldigt tydligt. Ja. Det är fantastiskt. Du, du fick vara med och, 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 och se bibelskolan först, eller bara, åkte du bara upp? Liksom? Jag hade faktiskt bara varit på Livets ord en gång innan jag flyttade upp. Okay. Eh, och Jag hade aldrig varit i Uppsala och kände ingen. Eh, så det var... Du bara fick höra om bibelskolan eller vad var det... det? var att efter gymnasiet då, så gjorde jag en DTS med UMU, eller Ungdomsuppgift okay. Som är en missionslärarjunga träningsskola. Ja, jag känner eh, till det. Ja, så eh, och Gud gjorde jättemycket i mitt liv under det, den tiden och det var då jag fick, jag fick emot mycket helande och befrielse och lärde lära känna Gud. Eh, och efter det så frågade jag, vad ska jag göra med mitt liv liksom? Oh. Gud, vad, vad kallar du mig till? Ja. Eh, och jag hade tänkt börja plugga. Mina planer var att jag skulle bli tandläkare. Okay. Eh, men under våren där så kände jag att nej, Gud ledde mig till något annat. Ja. Och då var det som att jag bara kände ja, livets ord. Jag hörde om den här väckelsen som var förra våren. Ja, just det. Eh, och jag bara kände att jag vill vara där. Mm. Och så kände jag att Gud bara ledde mig, ledde mig dit. Och det var första gången du var där då, eller? Eh, Jag var där och besökte en gång på våren ja. tillsammans med mina föräldrar bara för att se, se vad det är. Ja. Eh, och sen så flyttade jag upp i augusti. Fantastiskt. Ja. Och börjar vi, hur, hur berätta, hur har bilden varit för dig och vad det betytt för dig? Det har varit ett fantastiskt. År. Ja. Eh, det har verkligen eh, gjorts, byggt en så stabil grund i mitt liv. Ja. känner jag. Eh, och det jag kände innan när jag bad liksom, inför året, så kände jag att det ordet jag fick var growth eller tillväxt att få växa och det är verkligen det jag har fått göra. Jag har fått både växa nedåt eller vad man ska säga Aha, och få djupa ut. Ja. Mm. Eh, bli rotad i Guds ord, bli rotad min identitet eh, i Kristus och som hans dotter och även fått växa på höjden att få se, bli använd och få se Aha. Gud liksom eh, jobba genom mig i andra och se, se frukt komma ut. Så. Har du jobbat i sidan av Bibelskolan också att arbeta? Ja, jag har jobbat. Inom hemtjänsten. Ja, okay. ja. Och det funkar bra? Ja, det är jättekul. Det är så viktigt jobb. Ja. Eh, och det är många som kanske ser det som ett eh, lite... Inte skitjobb, men Aha, lite så. Ja, det kan vara så ibland, ja. Men jag tycker det, det har varit fantastiskt att verkligen få möjlighet att möta de här äldre och prata med dem. och även fått vittna flera gånger och be för, be för människor. Så det har varit fantastiskt givande. Men visst är det bra att man har ett arbete också som man kan, om man har möjlighet och tid och kraft och jobba. För det, man får liksom vara också med vanliga människor när man studerar. Mm. Jag tycker det har varit jättebra. För bibelskola är ju lite som en, som en bubbla, vilket är fantastiskt. Men att också få komma ut i, i vanliga världen, om man säger så, ja. och få möta människor som inte är frälsta och få, få ja, komma ut från den här bubblan, det, det har varit jättebra. Att känna att man får ge ut och vara ett ljus och salt på sin arbetsplats. Om du skulle få säga såhär, vilket ämne har betytt mest för dig? Som, som om man tänker så här, kanske många ämnen, men vilket var det som verkligen tog tag i dig mest? Eh, ett av ämnena som var väldigt viktigt var eh, troendes auktoritet. Okay. Eh, där man berättar om vår, vår position i Kristus. Ja. Eh, att vi liksom inte är under, utan att vi är över. över ja. eh, det har varit väldigt viktigt. Och sen även heliga Ande och hans gåvor. Mm. Eh, det har fått växa i, att, i, både i kunskap och i praktik, med Andens gåvor. Och, fått uppleva det, har betytt väldigt mycket. Är det så här, tycker du och att man får många sådana här, wow, det här har man inte tänkt på förut? Är det så? Eller? Ja, jo men det är det. Ja. Man, man, liksom, det, blir, det här, man läser Bibeln, men man har ändå inte läst det. Nej, nej. Är det så? Ja, jo, men så är, så är det mycket. Man får ju verkligen mycket Guds ord under det här året, varje dag. Liksom. Fantastiskt. Man får gräva i ordet, det Mamma pappa är att du är här? Ja, det är det. <laughs> Väldigt glada. Ja, det är det. så vi Melissa också med. Du är från ja. Stockholm, va? Ja, precis. Jag är det största delen av mitt liv har jag växt upp i på okay. Innan Okej. vi pratar med dig, Melissa och, visst var du konståkare också, va? Ja, det är. Har du tävlat i det också eller? Ja, det har jag. Jag har gått i 13 år faktiskt. 13 år? <laughs> jag började när jag var fyra. Va? Ja. Är inte det är svårt det här att stå på fötterna och snurra och grejer på isen? <laughs> <laughs> När man har gjort det så länge så blir det ju... Jag var nästan mer liksom bekväm på isen än utanför. Ja. Så... Tävlade du också? eller? Ja, det gjorde jag. Inte på så jättehög nivå, men Nej. jag tävlade. Och, ja. Åker du fortfarande ibland i konståkning? Eller? Eh, inte så ofta, men jag älskar att åka skridskor. Så, ja. så, så fort jag får möjlighet så, så, sätter du på, så gör Då, du... jag på skridskor. gör såna hopp också, liksom, i luften? Ja, <laughs> hopp och pötar. Och... Vad heter de där trippel? Eh... Inte riktigt så många varv i luften. Nej. Jag hoppade två varv i luften. Slår du någon gång? Eller? Det har man gjort. Ja, det... Men man lär sig att trilla. Ja, gör det, ja. Ja. <laughs> det är så man får lära sig att trilla det... så man kan resa sig Precis, igen. Precis, det, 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 det hänger ihop rätt bra faktiskt. Ja. Ja. Men du har också tävlat va? Ja. Vad tävlar du i då? Jag har faktiskt också gått på konståkning tidigare. Jaha. Och sen så på cheerleading. Kier, berätta, vad är cheerleading? Oh, det är... Det är ett... som heja på... på... Nej, Nej, det är faktiskt inte riktigt så. Utan det är en egen sport där man tävlar mot andra lag. Okej. Okay. Um, ja, man är ett lag på ungefär 20 stycken. Jaha. Och så har man olika moment där det är hopp, och det är dans, och det är bygg, um, ramsa också. Ja. Ja, sånt. Wow. Och det har du hållit på med? Ja. Inte just nu, men jag, gjorde det. jag slutade vid tvåan på gymnasiet. Hur gick det för dig? Då? Gick det bra? eller? Ja, det gick ju ganska bra. Första året så började jag ett väl ett lag. Aha. Vi hette Deluxe. Och det gick väldigt bra. Vi tävlade liksom på DM och där vann vi även MVP. Okay. Eh, vilket var väldigt kul. En eh, härlig upplevelse. Ja. Eh, och sen så Andra året tävlade vi med Dolphins och så, eh, vann vi även dem och eh, RM där. också. Fantastiskt. Så, ja, det var väldigt kul. Eh, men visst var det var några på Livets ord som vann världsmästerskap? Ja, nu, nu, i, i, i det sporten, va? mm, precis. Det Nyligen, var ju några vann. från uh, Uppsala. De blev världsmästare. Jätte... Det är, var, ofta är det Amerika som vinner. Alltid det, men... Ja, USA är väldigt duktiga. Ja. De är väldigt duktiga på jag såg en, för att de gratulerade ett, ett gäng utan ja. våra flickor som var med i laget. Då. Ja, det är jättekul att det var vissa som från LO liksom, som var med och, Vad med. tror du om med, med idrott och kristen... Är, är det rätt? Eller, när jag var liten fick man inte vara med i idrott när man var kristen. Ja. Jag älskar idrott. Jag älskar liksom sport, och röra på mig och dans och allt. Ja. Det är liksom, uttryck sätt då. Hur Precis, att han har ändå gett oss talanger, han har inte så ja. gåvor som han vill att vi ska använda och eh, han vill att vi ska ha kul i livet, få njuta av livet och göra det vi tycker är roligt. Hur gammal är du, Melissa? Du är... jag är 99, jag är 19 år. 19 år. Ja. Och du, du blev frälst, berätta lite hur du blev frälst. Ja, jag är uppvuxen i en kristen familj. Mm. Så jag har på ett sätt alltid känt Gud. Men det var ju framförallt ungefär när jag var fyra år. så Jag, kommer ihåg den här, jag min mamma och min lillebror var ute på en skogspromenad och sen pratade mamma om Gud igen, som hon alltid gjorde. Det var där kände jag kände att jag liksom ta emot Jesus i mitt hjärta. Hur gammal var du? Fyra. Det var inte jättetydligt, men jag vet att det var då jag bestämde mig för att nu vill jag. Eh, och sen dess, så har liksom, särskilt under mina tonårsår, när jag gick mycket på eh, ungdomsläger det har betytt otroligt mycket för mig. otroligt eh, och ungdomskvällarna, även på fredagar, där jag har fått möta Gud på starka sätt ja. eh, och liksom verkligen fått uppleva hans kärlek och eh, hans eh, närvaro. Det har betytt jättemycket för mig eh, wow. under de åren. Kul! Vi ska få höra lite mer från er. Vi ska få, få lite musik först, Det här är ju väldigt kul att höra era stories. Mm. Men vi får lite musik först. Då är vi tillbaka. Här igen. Vi har två fantastiska ungdomar här. Melissa och Ottilia. Det är Sveriges nationaldag idag, jag tänkte, ni som tänkte är unga, Vad tänker ni när det gäller Sverige? Och Tilia, vad tänker du? Ja, Jag älskar Sverige. Jag, älskar Sverige. Ja, jag tycker Det är ett fantastiskt land. och Jag har verkligen på senare tid fått ett sånt jätte för Sverige. Ja. Jag har kanske inte alltid uppskattat vad vi har, men sen när man varit ute, jag har varit ute på missionsresa tidigare i Ukraina och Estland och andra länder, och när man ser hur det är i andra länder så ser man vad man har här. Ja. Så jag, ja, jag är tacksam för Sverige. Jag önskar att vi som svenskar skulle vara lite mer, lite mer som norskarna kanske. Ja, eller <laughs> ska vara ett land och ja, liksom, verkligen se ja, ja. det vi har. Fint. Och du, för mig att du ska vara med nu på våra tältmöten i, i sommar. här. Ja, precis. Till, ja. Vi kommer att ha faktiskt, tältmöten här i sommar i Sävsjö, första veckan i juli eh, andra veckan i augusti och fjärde veckan i augusti i Piteå. Eh, Sebastian Staxat och jag och Hans kommer kommer ha tältmöten. Stort och tält ska resas och det ska bli jätteroligt. Många, många ungdomar tror jag kommer att komma. Ja, roligt. det tror jag ja, med. Melissa, du, du är från Finland? egentligen va? Ja. Jag är Men du älskar Sverige också? Oh ja, ja, definitivt. Du är ja, född här? Och... Jag är född här. Mina föräldrar är ju, eh, från Finland och ja. det här är mitt modersmål egentligen. Ja, just det. Jag lärde mig finska först. Och... Men samtidigt så, Sverige har ju väldigt, eh, ligger väldigt nära mitt hjärta. Eh, definitivt. Eh, som, precis som jag säger, att vi, vi har det så bra här i ja. det här landet. Och, eh, det är ett fint land, det är fina människor. Och jag, ja. Ja. Men nu har ni gått bibelskolan. Och ni har precis kommit tillbaka från teamrisa. Ja, precis. Och Det är det jag är lite spänd på. Var var ni någonstans? Berätta. Vi var, i ja. samma de ja, vi var i samma team. Ja, vi var okay. på Färöarna. Färöarna? Ja. Oj! Det låter <laughs> det det långt borta. Eller? Var. Berätta, var, var ligger Färöarna? Det ligger mitt ute i havet, alltså, mellan det... Island, Skottland och Norge. Okay, Nånstans mellan Skottland. En väldigt liten prick. Man får liksom kolla att okay, där ligger färöarna. Det är liksom mitt ute i ingenstans. Ingenting annat finns det omkring där. Mm. Och där hamnar ja. ni? Ja. Ja. Hur, hur, stor är det? hur många människor bor det på Färöarna? Ungefär 50 000. Människor och 50 000 och sen människor. Sen runt 80 000 får. Va? Ja, så det är väldigt kul. Man ser får överallt. Mer får än människor. Det är så. Och så mm. ja. fångar av valar där va? Ja, det är valjakt och sånt där. Nu får jag fråga, fick du smaka val eller? Ja. Var, var, var det gott eller? Nej. Det var väl inte det bästa jag ätit om man säger det det så. Inte... Det var väldigt speciell konsistens. Ja. Valköttet är ju svart i sig ja. och konsistensen är seg och ja. smakar annorlunda. Det smakar väldigt mycket hav. Hav, ja. hav, Det är havet. Det är ju, de bor i havet. <laughs> ja, <laughs> ja. ja det får smaka. Eh, ni besökte en församling här? Ja. Mm. Mm. Precis, Kjeldan. heter den. Ja. Ligger egentligen långt ute på landet, va? Ja. ja det... det är ingen storstad där är runt Kjeldan? Nej. Nej, nej, det finns det är inte så mycket storstad. Nej, det finns ju egentligen bara Torshamn som är mm. huvudstaden. Mm. Annars är det mest... Landsbygd. Ja. Vad, vad gjorde ni där? Berätta, vad, vad hände? Ni var, hade möten? Eller? Ja, vi, vi var ju med i församlingsarbetet kan man ju säga. Mm. Så vi fick hjälpa till med ungdomsmöten och hemgrupper och... Vilka övningar och och... Och... Skolan också? Ja, morgonsamlingar. De har en ja. kristen skola som de driver. I ja. Ja, så vi fick ha morgonsamlingar där och ja, vara med i allt mm. som de gör i församlingen. Mm. Det, det är en väldigt, väldigt fin församling, visst är det? Ja, ja alltså, så människor. Så fina människor. Ja, ja. Alltså, gästfriheten har varit helt fantastisk. Mycket så ungdomar så... också, va? Mm. I, ja. på, i, på, jag var ju där för ett tag sedan också. Det var väldigt mycket ungdomar som kom på mötet då. Ja. Mm. Eh, berätta, vad hände när ni, vad hände med teamet och vad fick ni vara med om där? Liksom? Ja, alltså, vi har fått vara med om mycket egentligen. Som precis som Ottila sa här, vi var, jag till mycket på ungdomsmöten och skolan. Oh. Och oh. I och med att vi bodde i församlingen också i kyrkan så fick vi möta barnen mycket. Okay. Och Bara liksom se också hur mycket det betydde för dem Det gav vi så mycket tillbaka till en själv. Oh. Mm. Och, eh, någonting som sticker ut från resan för mig, som jag fick eh, ta med är... Det var ett ungdomsmöte en annan församling. faktiskt nu var och, eh, Då satt jag där på kvällen och pratade med en tjej som, vi hängde ganska mycket med under resan, eh, som vi kom nära med. och då pratade Hon med mig och sa hon att jag är så, hon att var på ett sätt hon var så tacksam och förundrad över ja. att vi har valt att komma till Färöarna. Det är inte är en självklarhet att människor har det bra ställt här. Det är inte fattigdom, det är inte liksom, eh, sjukdomar. mycket utan Det är väldigt hälsosamt folk och liksom, glatt folk. och så. Eh, men då sa hon att, att det känns som att även om det att ni har kommit hit för mig, om inget annat. Att det känns som att hon liksom, har uttryckt sig som att ja, ni har räddat mig. Att, mm. det, det liksom, där, då förstod jag att jag är på rätt ställe. Ja. Det hand, alltså, mission handlar om att se individen, det handlar om att liksom, bry sig om och dela Guds kärlek till ja. individen. och se. Mm. Det plötsligt blir livet annorlunda för är ja. också. Det betyder allt. Ja. Och då bara visste jag att det här är rätt ställe. Och då, då, då fick du det du hade lärt dig du fick det på fick mm. du något sätt ut i praktik? eller så? Mm. Precis, det, det har man fått göra. Man får komma dit och man får liksom dela sitt hjärta och dela Guds ord bland folket där, och ungdomarna och barnen. Och man får se hur Gud verkar genom oss. Wow. När vi be för dem, för bön som vi hade väldigt djupt eh, på hjärtat, att vi ville mm. be för dem, be och tjäna dem, ja, men tjäna dem i bön. Ja, det Aha. fick vi göra mycket. Ja. Och det var helt fantastiskt. Verkligen. Visst var det någon som blev anderut? Ja, från? vi hade på onsdagskvällen alltså, hade de hemgrupper. Ah. Och Då samlas de en gång i månaden. Alla hemgrupper i kyrkan har en ah. storsamling först. Ja, eh, både tjejer och killar. Och då så delade jag där om, eh, från Jesaja, 41 och 13. Om att jag är Herren, din Gud, som har fattat din hand och ska hjälpa dig. Och prata om liksom, att de har en kallelse på deras liv och, att de allt kan lita på att Jesus hjälper dem, han har fattat deras hand. Eh, och sen efter det så delar vi upp oss i tjejer och killar. Eh, så vi var då med ett gäng med unga härliga tjejer. Och sen eh, två killar från något team var med killarna. Så det var i killar med åldrar mellan 12 till 16, något sånt där, 12 till 15 år. Eh, och de fick verkligen ett riktigt bönemöte där. Det är sant. Eh, de började bekänna liksom synder och bekänna wow. sånt de, de kämpade med. Ja. Och de fick be för alla de här pojkarna. Och det var faktiskt två pojkar som blev andedöpta för första mm. gången. 13 år. Eh, wow. och de fick profetera för varandra, och över varandra. Och det var jättestarkt. Jätte det var fantastiskt att höra. Det var, det var kul. va? Ja. Hur känns det då? har du suttit ett helt år och lyssnat på Bibestud och mm. så ska ni själva stå på lika? Hur känns det liksom? Det är läskigt, läskigt. Ja, ja. <laughs> cool. ja, också Men det är jättekul, lite Man känner det att man när man får ta emot så mycket så bara, ja. man måste bara få ut också. Det är kolstoppning. om man inte får det kommer in att komma ut. Det. Ja, det, som, det var någon lärare som sa du vet under året, att om man bara tar in hela tiden och bara ta emot så blir man som Döda havet. Man ja, behöver ju också ge ut så att det blir ett liksom genomflöde. Och man kände verkligen det att när man var där och man fick, man fick se, som jag pratade om tidigare, Andens och i praktik och man fick dela ens vittnesbörd, man fick dela Guds ord och se hur det gav liksom liv. Och sig för andra människor. Det är, det är fantastiskt. Wow. Mm. Om du sitter någon här och liksom, skulle vilja undra vad ska jag göra med sitt liv och ung, vad, vad ska ni säga till dem då? Alltså gå bibelskola. <laughs> <laughs> men alltså på riktigt. Alltså, det, är en, det är en helt fantastisk. Det sätter en så bra grund och bas för en strand. Men ett helt år? Att, mm, ska, är det inte för lång tid då? Det... Nej. Alltså det, är, det behöver man. –Man alltså, Behöver det. Alltså. Jo. Jag, oh ja, jag känner att under ett år, då ger man liksom Gud en tid. Att liksom bara process, alltså alla de här processerna. Ja. Det är inte, ibland får man ett mirakel direkt, men ibland händer ja. miraklet över tid och så ser man. liksom Jag kan se här idag hur Gud har verkat i mig. Jag har, liksom fått, jag har fått genomgå processer under det här hela året mm. och fått liksom nya tankar. och Tankebyggnader är det ofta sånt som tar lite längre tid. Mm. att man får... Liksom att de liksom, ta negativa tankebyggena först bryts ner och så börjar okay. man utveckla nya. Ja. Och Bara få äh, se hur Gud ja. har liksom förvandlat en genom Så miljard. det har varit värt det här året? Ja. Oh ja. Så, Definitivt. ja. Och ni, tack så jättemycket att ni kom hit. Välsigna dig och jag ska väl signa er fortsättningen. Och vad, ni, vad är nästa steg? Vad händer nu? då? Alltså, vi ska Andra oh, And året. Oh. Det blir mer mission. Och nya timmar igen? då? Utanför Europa nu. Det blir jättespännande. Lycka till! Tack. tack, Melissa. Och tack, tack Ottilia, för att du kom. Vi <laughs> Visst det är det fantastiskt att höra de här enorma vittnesbörden? Vi har faktiskt en kille till som ska komma hit och vittna. Han, han har varit i Ukraina. Och han är inte så mycket som Tumba. Kan du tänka dig? Som en hockeyspelare. Tumba. Men han är inte hockeyspelare, men du ska få höra mer från oss. Men först så får vi lyssna lite musik. Då är vi tillbaka här igen i studion och nu har vi fått en ny gäst här. Han heter inte mer än Tumba. Det är ett fantastiskt om man är från Sverige. Och Tumba var en av Sveriges duktigaste hockeyspelare en gång i tiden. Mm. Och nu är du här Tumba. Och berätta lite grann. Var, var kommer du ifrån? Från början? Jag är född i Kongo. Född i Kongo. Och sen flyttade jag när jag var ett år, så flyttade vi till Rwanda, okay. bredvid. Och sen när jag var ungefär åtta år så flyttade vi till Sverige. Varför flyttade ni till Rwanda? Det var lite krig, krig och lite och... sånt ja. ja så vi försökte ha liksom Var det, det. under den här hemska kriget och andra den tiden eller den... Det var precis efter det. Efter det. Ja, precis efter det. Ja. Okay. Så det var. Ja. Lite... landet var fortfarande lite nere men var... man kunde bo. Och så det. kom det till Sverige. Mm. sen kom till Sverige. Ja. Och det var åtta åtta år Åtta åter. Ja. fantastiskt. Mm. Och mamma och pappa kom med dig hit och Först kom bara min mor och en broder, och sen Efter tre år kom den andra familjen. Och var hamnade du? Någonstans då? I... I Boden. I Boden? Ja, kallt. Det var en skillnad, va? Frös ja. du mycket? Då, eller? Det var jättekallt. Det var mitt i vintern. <laughs> mm. wow. Men sen när du kom dit... Så, hur, hur blev du frälst? Min familj har alltid varit kristen. Okay. Ja. Men eh, jag tror det var förrän vi kom till Sverige, och fick liksom hjälp av kyrkan kyrkfolk och så. Då blev det lite mer så att vi, gick som, eh, vi, vi kom in i kyrkan och började förstå att Gud är god. Mm. Vi såg liksom att folk var så hjälpsamma. och så. Eh, och sen när jag var ungefär 14 år så fick jag liksom uppleva... verkligen. Eh, gud. I Boden? Då eller? Eh, Då hade vi flyttat ner jag tror, vi hade flyttat ner hit, ner, eh, till Uppsala. Till Uppsala. Ja. Du bor ner Uppsala ja. Ja, då var jag 14 år ungefär. 14 år. Ja. Och Då fick jag uppleva Guds kraft och ja. när hans närvaro. Och då smälte då, det då till. Ja, då var det. Blev du andedöpt också? Då i den ja, ja, det var just då. Mm. Fantastiskt. Men sen, har du, sen har du gått Bibelskolan också. nu då. Mm. Yes. Hur kommer det sig att du ville gå Bibelskolan? då? Eh, perioden där runt eh, gymnasiet och så, ja, 16 så, år, 16-17. Ja, 16 och så, så var det lite... Man kände Slockan att liksom det kristna livet höll på att slockna ner lite grann. Ja. Ja. Och man var mycket med vännerna, och det var så. men då förstod jag att jag behövde ta tag i det. Och det bästa var ju att gå bibelskola ett år, Spendera för herren och, ja. och där kommer allt komma tillbaka igen. För, för, Tumba, hur gammal är du nu? Du är... 21. Du är 21. Ja. Men, men det, det tog några år där innan du liksom överlätta åt Gud rejält. Liksom. Ja, ja. Det, det, det krävdes... Man var lite, man ville hänga med vännerna och ha lite kul. och så. Men till slut bara inser man att det, det är Gud som har den sanna kärleken. Han är liksom fader. han har skapat oss, han ja. vet det bästa. Ja. Så, ja. Och då var det förra året du ansökte om bibelskolan? Ja, förra året. Ja. För, vad fick det, liksom, varför, varför valde du den här bibelskolan? Jag hade precis varit i gymnasiet, där det var inte så öppet att vara kristen. Nej. Jag fick verkligen så, kämpa för liksom, mitt tro och stå upp för det. Det är så ibland, Pina. det är svårt ja. ibland. Och så fick jag Ja. Och så var det liksom, uh, jag fick jag se hur mycket det betyder för folk också att få höra nåt gott. För idag så är samhället fullt av... Liksom, det är tyngd och det är liksom mycket negativt hela tiden. Mm. Och då Jag, jag göra den smakat på det som är gott, jag vet att Herren är god. så Jag bara måste gå tillbaka till det där. Wow. Och det Den vägen, snabbaste vägen var bibelskola, och jag kände redan folk från Livets ord. Tror jag. Jag bara... Jag kommer tillbaka. Var du med i församlingen innan? också? Eller var jag du... hade gått högstadiet hade jag gått i skolan där. Gym på Livs skolan. på och, Ja, ah, okej. Okay. Skolan? Ja. Så det var... Och så gick du på en annan skola på gymnasiet. Ja, precis. Men det är tufft där ute ibland? Också. Ja, det är det. Det är, det. Okay. Jag är lite så. Ja. Ja. Eh, du har ju bott i Sverige sen åtta år. Vad, idag är det Sveriges nationala. Vad, vad tänker du när är det är Sverige? idag? Du... Sverige idag? Tycker du om Sverige? Jag tycker om Sverige. Jag har växt i det, och tycker om det nu. Ja. Eh, jag har sett mycket, men just nu efter liksom, att ha upplevt så mycket av Gud så känner jag att Gud har mycket mer för Sverige. Och, och så liksom... Du älskar Sverige som Gud älskar Sverige? Mm, exakt. Mm. exakt. Mm. Kul tubbar. Och, och Sen i bibelskolan har du gått ett år. Yes. Och så blev det då teamresa. Ja. Berätta, var drog du någonstans iväg? Ukraina. Ukraina, det är ju mitt gamla hemland, om ja, ja, det är riktigt. <laughs> jag har varit i 25 år. Wow, ja. uh, och vilken stad kom du då till? Jag åkte till Poltava. Poltava. Mm. Vi var två timmar. Vet du vad Poltava är känt för? Är det kriget? Ja. kriget. Ja, det ja. Var det. Ja. Det var en svensk kung, som hette Karl XII, som mm. åkte dit och förlorade ett slag ja. om Poltava. Ja. Uh, och det var en stor förnedring för svenskarna. Det finns ett museum där. Man kan... mm. Vi var där. Vi var där ja. De ville så gärna visa oss. Ja, ja, ja. Ja, nu kom du på ett tag. Var ni med Vladimir kursen då? Vladimir, pastor Vladimir där. Ja, ja. ja. Vad gjorde ni i göra? Vi fick predika. Fick predika. Vi fick predika för första gången. Hur upplevde du det? Det var, det var verkligen... Ja, man fick verkligen kliva ut sin comfort zone. Det, så? det var första gången man fick hålla en lång predik. Man har kanske hållit här i kanske tio minuter. Något ja. kort. Men Här var det inför vuxna och folk som verkligen ville ha... Mer av Gud. Aha. och Då är det bara att lita på Heligande. Ja. Ja, det är ju verkligen. Det bara körde på. Liksom. Ja. Och det det var var, du kände att Gud, Guds kraft bar dig? Ja, definitivt. Det var, vi fick verkligen be Heligande bara Hjälp oss, det står i ditt ord att när vi står där... så ska du... Fri Frimodighet. Ja, frimodigheten och allt kommer falla liksom i, i rätt och... Och klev Du klev ur liksom, bubblan i Uppsala och så klev du rakt ut i Ukraina och började predika. Vad, vad hände? Berätta, vad hände? Det är som Melissa sa, att man, liksom, man går igenom en process först... Eh, liksom Gud hjälper att liksom bryta igenom allt, allt som är inom en. och sen Efteråt så bara reser han upp. Liksom det här frimodighet. Och han liksom öppnar ögonen för vad som är sant. och efter det så bara... Vill du ha mer, och mer av det? Mm. Vad hände i mötena? Fick du vara med om något speciellt? Berätta. Ja, varje dag så gick vi inte och bad ute. Och sen när vi kom till möten så fick vi också be för folk. Aha. Helande. Man fick se verkligen att folk blev helade. Uh, fick höra liksom Guds ord till dem och det berörde så många. Uh, jag minns speciellt uh, första mötet som jag predikade till var till ungdomarna. Okay. Uh, det är liksom första mötet. Jag tänker mig, <laughs> jag vet inte hur det här kommer kommer gå. och Jag ber bara heligande hjälp mig. Och det går så bra och alla ungdomar blir berörda och vi slutar med att vi all, alla ungdomar kommer fram och vi liksom ber i en ring och vi håller hand. Ja. Och vi får be för alla ungdomarna där på plats. Och de blir så berörda och de verkligen tar emot det så starkt. Och det var verkligen, wow. det är bara Guds Jag känner att jag är så att tala om det. Ja, det är var... Men du, det var med det var... något speciellt med, med tunga så har berättats alltså, för mig. Vad hände? Berätta lite där. det. Många på resan har upplevt, upplevt mycket mirakler och mirakel. Det var två tjejer som fick, med medan de pratade, så fick De, liksom ryskan. de talade ryska? Ja, exakt, exakt. De kunde inte ryska innan. Men talade ryska? Och kunde de tala ryska. Och då, och hur kunde det gå till? då? Ingen aning. En berättat om att hon började vittna på ryska till vissa människor. Ja. och Det höll på i 30 minuter. Va? 30 minuter är ett språk du aldrig kunnat. Otroligt. Och fick fram ett budskap till de ja, människorna? Ja. Och, det är helt... Och de förstod vad de sa? Då. De förstod. Folk blev berörda också. Menar du Det sa verkligen hur stor vår Gud är. Och det, Och det, hände, inte med... det hände två gånger? Bara. Två personer, ja. Wow. Och ena tjejen, när hon besökte en sån, um, ett hem där liksom väldigt... folk som har verkligen gett upp på livet... Hon fick besöka ett sånt hem. Och hon bad för ena kvinnan och kvinnan hörde ukrainska. Och det, ja. det är verkligen så stora saker som har hänt. Och man bara, wow. Det är som på pingstdagar. Där talar man så att folk mm. förstod vad de exa sa. Ja. Ja, –Du ja, har, har märkt det den här resan? Eller? Ja, verkligen. Ja. Och vill tillbaka. Vi vill tillbaka. Igen, då. Har, vad ska jag göra nu till hösten? Då? Jag, såg tillbaka, jag såg till två nu. Du ska till tvåan. Ja. Andra och, vad, vad drömmer du om sen? Vad, vad är din dröm, Tumba? Att verkligen få tjäna Herren med hela hjärtat. Mm. Ja. Jag har känt det genom mitt, mitt liv, så jag har känt att jag verkligen, när jag gör någonting för Herren så brinner jag verkligen för det. Och när jag lämnar det så är det något som är halvdant. Men när jag kommer tillbaka igen till att verkligen tjäna Herren så kommer det verkligen naturligt. Så jag vill, jag vill jobba med någonting som verkligen... Men du är intresserad av media också och jobbar med kameror? Och ja. Vad? ja, jag filmar och fotar. Ja. Filmar och fotar. Ja. Hur, vad gör du det någonstans då? I frilansar lite och jobbar också inom kyrkan och hjälper till på konferenser. Och så. Ja. Det är verkligen bra. Det får också ta mig långt där jag inte ens kunde komma. Säger du. På så sätt kan man också dela Guds ord. absolut. Ja, absolut. Så det är verkligen tacksam. Men du, du, hur kan, du, du är 19... 22? 22 21. 21 ja. Ja. Ska du läsa och studera sen efteråt? Någonting speciellt? Eller vad tänker du? Ja, det ligger mellan teologi här eller något ja, okay. media. Med, Men du vill predika? Liksom. Ja, det är härligt. Så om du skulle vilja säga någon som funderar på bibelskap, vad säger du då? Kör på. Kör på. Ja, lägg inte mer tankar på det, bara kör på. Det kommer att vara så life-changing. Ja. Gud kommer att röra... Kommer helhjärtat verkligen Sök Gud. Ja. Wow. Det är något viktigt. Om det nu är så. Om du funderar om det är så att Gud finns, Om du ger ett år och se. Verkligen, han kommer att han kommer tala till dig. Mm. Men om jag får dig också, vad är det, vad, vad är det ett ämne som förändrade dig mest? Det, på som, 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 som... det var också det här med auktoriteten. Och... Mm, jag fick verkligen uppleva det när jag var på resan. Ja. Um, så mycket hände. och man insåg att vi, Gud bara tog oss genom en process och förståelse att vi är Guds barn och den ande som bor i oss är samma som bodde i Jesus. Lär ja. vi liksom, bara förstå det och låter det där sjunka i anden. så så kommer vi kunna tala i tro och saker kommer ske. Men du, när du åker till. Det måste ju vara upplevelse att åka till ett helt annat land och predika. Liksom. Vi säger att du kommer från Afrika hit. Och, mm. Men nu ändå är du lite äldre och du ska åka till. Ett, hur, var du nervös? Liksom, eller? Lite nervös, men det är ändå okej. Okay. Ja. <laughs> lite nervös, Men det är ändå härligt att komma ut dit igen. Ja, ja. kul. Ja. Tubba, tack så jättemycket så att du mycket. kom hit och, och delade ditt vittnesbörd. Vi önskar Guds välsignelse. Du är en fin mm. ung man som mm. Gud har en stor framtid för. fortsätt fortsätta att känna Gud. Mm. Eh, jag tycker det är så kul det här med, med ungdomar. Och jag, jag har ju fem barn själv och jag har sagt till alla mina barn att vad ni än ska göra i livet så gå bibelskola. Mm. Jag sa när de var riktigt små så är det ingår det i utbildningen. Även du ska bli läkare eller vad det än är, gå bibelskolan. Och Då var det min lilla flicka och sa ja. pappa sagt att det ingår i inbildningen att vi ska gå bibelskolan. Men det var ju inte inbillningen, det var utbildningen. Så vad du än gör, så gå i bibelskolan. Det är fantastiskt att och få höra Guds ord ett helt år på det här viset. Nu får vi lite mer musik, så ska vi bjuda tillbaka Simon. Ja, du kan naturligtvis också, du som lyssnar och hör det här, Smsa in dina bönämnen. Vi tar emot varje kväll. Bönämnen. Nu är vi inte live ikväll, men du kan ändå smsa dina bönämnen Och Vi har människor som kommer be för dig, be för din familj, din situation. Det är många människor som är faktiskt i nöd i Sverige. Och vi vill att du ska skicka in det här, för vi vill stå med dig i bön. Jag minns många när man var ensam och man önskade att någon kunde be med en. Och Det är så skönt att det finns andra förebedjare. Simon, välkommen tillbaka. Stort tack. Vad säger du när du hör dina elever? här idag? Ja, men jag blir ju såklart väldigt väldigt glad. Stolt? Och stolt, på ett bra sätt. Ja. Uh, nej, men det är, jag brukar säga det, jag jobbar ju också i församling, såklart Och med, med, uh, i den situationen, och det är ju härligt. Men, men just det upplägget som vi har med Bibelskolan, ja. så är det ju... Gud gör verkligen någonting och jag, jag, man ser så konkret. Okej, okay, så här var den här personen eller upplevdes den här personen när de kom. Mm. Nu när de examineras så liksom har de verkligen gått en väg med Herren. Och det är väldigt, väldigt uppmuntrande, alltså. mm. väldigt uppmuntrande. Och det här ser du varje år? Ja, liksom. man ser det väldigt påtagligt och väldigt tydligt. Du ser att det, det händer någonting? Ja. Man hör ju, de berättar ju själva hur det har förvandlat deras ja. liv. och Det är verkligen så. Ja. Men vad är, vad är det som gör att de blir, Är det bara bibelundervisning? Eller är det, är det att de får träffa andra också och göra de här gudsmötena? Vad, vad, vad säger de om alltså Jag tror att det är helheten. Ja. Och jag tror att det är lite olika för olika människor. Okay. Jag tänker på till exempel de här missionsteamen när de har varit ute nu och Tumba berättar om att kliva ut från sin liksom bekvämlighetszon. Och, och få gå ut och predika, och så vidare. saker som man kanske inte har gjort på det sättet. Men hur det är, märker den. Mm. Eh, och det, det är ju så. Man märks på olika sätt, tror jag, på ett bibelskolaår. Mm. Eh, men det är påtagligt. Att, att liksom, man ser vart de är i sina processer och ut, utmaningar. Med här. Men, men visst var, han sa ju, när han lämnade, här, att berätta om det här. Vi är ute, fortsätter ute på gatorna. Vår... Ja, precis. Nej, men det, det är ju så. De har kommit ut och fått smaka på, predika, vittna, ja. eh, betjäna. Och sen när man kommer tillbaka så vill man ju fortsätta. Ja. Så han, han berättar hur, hur de har liksom behållit suget att vilja komma ut och vittna på gatorna och så vidare. Och hur de också tror att det är en tid för Sverige. Mm. Det är inte bara en tid för Färöarna, Ukraina eller, eller vilka platser de nu har varit på. Utan det är, det är tid för Sverige också. Precis. Jag, jag, jag tänker så här. Hur, hur, är det inte ibland lite svårt när man har varit i en sån otrolig laddad atmosfär? som ändå är Där går bibelskola med bibel varje dag, lovsång varje morgon och så kommer man hem och det är ingen lovsång morgon man vaknar. Utan man får gå upp och koka kaffe och det gör man väl under hela året. Men, men det är, det är, och sen kanske man kommer till ett där det inte är lika mycket liv. Det är annorlunda. V vad säger du till dem och hur, hur upplevs det ibland? Kan det vara svårt där ibland? Eller? Ja, men det är klart att det kan vara svårt. Men samtidigt så har de under året byggt på sig positiva och goda ja. vanor. Vad gäller bibelläsning och, och bönen och allt det här. Så att man har skapat goda vanor och då finns det ju ändå en förhoppning om att fortsätta med dem. Men det är klart att man har ett ansvar som som individ att fortsätta och, och jobba vidare med de vanorna. att lägga ner allting. Liksom. Nej. Men sen så tror jag att en nyckel är också att du verkligen involverar dig i din lokala församling. Så att när man kommer hem, och när man är kvar, eller vart man nu är ifrån att man, att man liksom kopplar in. För jag tror oavsett detta, alltså, ensam är inte stark. Det till. Ja, men Ensam är inte stark. utan Vi Nej. behöver varandra. Och det är klart att På Bibelskolan så har vi varandra. Och Det blir ja. en otrolig liksom, stark och positiv gemenskap på det sättet. Men och där tror jag inte att man ska tro nu kan jag fortsätta själv. på egen hand. Mm. Nej. Det funkar det inte. Det är viktigt. Säger du det till ungdomarna när de Absolut. lämnar? Att, att Absolut. Att de, att ett, ska och, och att man inte heller kommer hem som en bässevis eller hur? Utan man är viktigt. som med tjänare, då. Man kommer hem som en tjänare. Men det tror jag också man lär sig på de här missionsresorna. Vi säger det innan också. att mm. När du åker ut nu, så betjänar vi. Mm. Eh, vart vi än kommer, i vilken situation vi än hamnar, så vill vi betjäna. Och det är ju samma sak när du kommer tillbaka eller hem till din hemförsamling. Att vi kommer för att betjäna. Mm. Vi kommer inte för att visa att oj, vad vi har lärt oss eller oj, vad fantastiskt jag är nu, utan vi kommer för att betjäna. Mm. Men jag tror att man får med sig det i hjärtat faktiskt. Simon, vart åkte du på team när du åkte med? Vi hade inte team på det sättet när jag gick i bibelskola. Vi åkte inom Sverige, så då åkte ja. jag till Skåne. Skåne. Det var jättehärligt. Ja. Var var du? Någonstans då i... Jag var I Staffanstorp. I Staffanstorp, och mm. mm. Så Det var härligt. Men vi, vi hade inte i ettan som de här vännerna har varit iväg på Europaresor. Sen har ju jag genom vårt arbete på Livets Ord varit i, i massor massor länder. Ja. Då, på alla du här. reser ju konstant. ju. Inte konstant. Inte inte. Vi, vi reser mycket. flera av oss. Hur, hur upplever du? att var, Gillar du ditt jobb, att vara bibelskolelektor? Ja, det, ja. det är fantastiskt roligt. Det är fantastiskt roligt. Det kan vara svårt, det kan vara liksom komplicerat, men, men att få... som sagt, som sagt jag var inne på, Att man ser det här konkreta som Gud gör i människors liv det är ju otroligt tillfredsställande. Därför blir det också väldigt uppmuntrande. Men du är inte bara i bibelskolan, utan Du jobbar med att koordinera hela Livets ords arbete i, i Sverige eller ja. i Skandinavien? Jag, finns, jag eller? finns ju med i pastorsteamet. Då. Just det Vi är ett stort pastorsteam ja. på, på Livets ord, men Jag ja. finns ju med i det pastorsteamet. Okay. Och sen finns jag också med och jobbar med att koordinera som sagt våra församlingar. Och, kontakter, primärt i Sverige, även i Skandinavien, lite i Europa. Vi tror ju också på Europa. Vi, vi, säg ja, men vi tror på Europa. Vi, vi tror tro på Europa. för Europa. Ja. Så det här tycker jag är jätteroligt och spännande att se hur vi kan knyta ihop och Bibelskolan, med vårt församlingsarbete, med missionen och allt detta. För det är väl ändå inte ett självändamål med Bibelskolan, utan det är för att träna Absolut. arbetare för Europa? Absolut. Då. Det, vi är väldigt glada över att vi har folk. Nu, nu är vi över till nästa år här nu. Ja, ja, men det är jättekul. Det är väldigt många som har ansökt, väldigt många som kommer. Och det är över någonstans mellan... Nu har jag inte den ex exakta siffran. Men någonstans mellan 20 och 25 nationer representerade på Bjuvskolan. 20, nästa nästan 20–25 nationer. Ja, så det är EU. Ju väldigt Baka mycket europeer, då. Svenska, ja. normen finnar, såklart. Och de kan komma hur som helst. De är EU-reglerna. Men hur är det med ja. de som kommer från Afrika mm. och Kina? Och det är, det är ju svårare med visumregler utanför oss, såklart. Så att, eh, där krävs det lite jobb. Men Europa är ju inga problem grundläggande alls. Då. Så vi, jag tror ju också på detta. vi vill ju resa upp en... Liksom, jag är ju väldigt glad att få skicka Guds ord in i ja. europeer som kommer till oss. också. Och vi ber ju att de ska komma tillbaka till sina ja. platser och städer och, och få fortsätta. Det, jag, jag tycker om med dig att du är så glad jämt. Är du alltid så glad? Eller? <laughs> jo men i, stora drag. Liksom. I stora drag är jag nog väldigt glad. Ja. Sen måste jag Positiv ju säga, och... Ja, men sen är det ju väldigt roligt att få göra det man jobbar med och jobba med så mycket fina människor och ja. röra sig bland alla dessa bibelskolor. Vad tycker du är de största utmaningarna som bibelskolor direkt, direkt Nej, men Någonstans är det ju såklart att räcka till, som alltid är en utmaning. Mm. Och, och man som mig vill göra väldigt mycket och drömmer om mycket och vill vara med och påverka och liksom. så, så är det klart att, att kunna tämja det här viljan med vad som faktiskt är genomförbart, i alla fall i en kropp. Då, är Familjen, då? hur går det med det? Då? Nej, men det går bra. Ja. Det går bra du, men du... Det, är viktigt, det är viktigt. med familjen. Väldigt viktigt med familjen. Ja. Du, jag vet att Din fru hon är advokat mm. jobbar för att hjälpa. Berätta lite om vad hon håller på med. Ja, Hon är jurist och, och de har ju sin eh, juristbyrå. Men de hjälper, jobbar med allt möjligt. De ja. som, som, som är i kläm och inte klarar det själva, då går de in och hjälper till? Ja, det, de, de jobbar med, primärt med human rights, men med allt möjligt också. Ja. Men, men det är... Det är mycket som är viktigt, så som är på striden här också, både i Sverige och ja, i ja, Europa, just det. som är viktigt att kämpa om. Vi kan be, vi ska undervisa i ja. Guds ord. Men jag tror att även det här fältet är viktigt. Ja, men det där med trafficking, plus det här med väckelse och det här med att resa upp i en ung generation, det ju, går ju ihop med varandra. absolut. På något sätt. Så att, att få, jag tror att man verkligen kan jobba med juridik och göra otroligt mycket mm. nytta. Kul hälsar in för jättemycket. Vet du hur duktig hon är? Och hon jobbar tillsammans. Vi känner till det där. Simon, du ska alldeles strax få känna att lite här Herrens ord här ikväll. Men vi ska ge tillfälle lite mer musik och sen ska vi få lyssna på Simon. Här. Ja, nu är vi tillbaka igen och nu ska vi få en hälsning från Simon Ahlstam Bibelskolans rektor på Livets Uppsala. Varsågod, Simon. Stort tack. Häromdagen så vaknade jag med ett bibelord. Eh, sprang ner till min bibel här som jag hade på köksbordet och läste det här. Det står så här ifrån eh, Uppenbarelseboken 12, och vers 11. De övervann honom genom lammets blod och genom sitt vittnesbördsord. Eh, och jag tänkte just på detta då det bara slog mig. för Det här var för ett par dagar och... och eh, Just i en tid då vi har varit med och avslutat vår bibelskola och man får in massor med olika eh, vittnesbörd i olika former. Eh, och då slog det här bibelordet just, mig just detta, att det finns en sån kraft i Jesu blod. Eh, som sagt, vi har varit ute på, på olika missionsteam här och vi inser att det finns en kraft i Jesu blod, där, där vi får vara med och betjäna, be för sjuka som blir friska, få se människor bli befriade, få bli fyllda med den helige Ande. Och det finns en kraft i Jesu blod. Men det finns också en kraft i våra vittnesbörd. Och du har hört en del här nu ikväll, och du har, har fått höra hur, hur vi biskolelever har fått bli berörda och hur de har fått beröra andra. Och just detta att... Märker du vad det gör med dig? Att Du blir ju uppmuntrad när du inser att wow. kan de få vara med om det här, kan jag få vara med om det här. Om de kan få vara med och be för sjuka, om de kan få vara med och se, se de här sakerna hända så kan det ske i mitt liv. Eller hur? Visst händer det? Och där tror jag att vi måste förstå att det finns en kraft i vittnesbörd. Därför så skulle jag bara uppmuntra dig att det vittnesbörd du har för ditt eget liv, det du har varit med om, ge det vidare till andra. Behåll inte bara det Gud gör för dig själv. Det är fantastiskt att Gud får verka i ditt liv. Det är fantastiskt att Gud får göra någonting i mitt liv. Men vi betjänar också andra när vi dela det här vittnesbördet, när vi får dela det Gud gör. Och Jag insåg, för det slog mig verkligen häromdagen, för några dagar sedan så fick jag ett långt meddelande på Messenger av en av dem som går bibelskola nu. Och Det var en tjej som skrev ett ganska långt inlägg och där jag kanske har sett den här tjejen och inte riktigt har uppfattat hela hennes resa. då, Men där hon beskriver vad Gud har gjort liksom och hur Gud har... Hjälpt henne, upprättat henne, styrkt henne under det här året som har gått och gjort så mycket genom Bibelskolan. Och då tänkte jag så här... Amen, fantastiskt! Tänk att hon delade det här med mig, och vad glad jag blev. Jag bara satt och grät och bara kände hur det byggde upp mig. Och så tänkte jag så här... Om vi fick ha Bibelskolan ett år bara för den här tjejen så skulle jag göra det hundra gånger om, hur lätt som helst. Men återigen, hon hade kunnat hålla in det där eh, vittnesbördet. Hon hade inte behövt att dela det. Men hon valde att skriva ner det. Det måste ta tagit en liten stund för att skriva ner det där. Men hon gjorde det och det betjänade mig någonting otroligt. Och gav mig också en sån uppmuntran för, för den höst som vi kommer komma in i sen också. här. Så att återigen. Tänk på detta. Ditt vittnesbörd spelar roll. Det spelar roll. Det står som sagt här att de övervann honom genom lammets blod, Jesu dyrbara blod, men också genom sitt vittnesbördsord. Amen! Visst är det fantastiskt? Jag tänkte också vi gör så på, på bibelskolan, att vi samlar in vittnesbörd. Jag, jag ber om att liksom, ja, skicka in ditt vittnesbörd också. Och häromdagen så fick jag in också en hel rad korta eh, vittnesbörd. Och Då skrev en tjej att jag kom till bibelskolan kom ifrån en tid av, av depression men vart efter Guds ordet gick in i mig så fick den här depressionen bara släppa sitt grepp. Halleluja! Och Man blir så glad när man hör hur Guds ord får gå in och, och depression får lämna. Och, och det är precis vad Guds ord gör när du väljer att, att också ställa dig under Guds ord. När du väljer att läsa Guds ord, när du väljer att lyssna på uppmuntra program som detta, så tror jag att Guds ord bara får verka i dig också. Men återigen så märkte jag, wow, det här hade inte jag en aning om, att, att hon hade fått den här processen. Och att faktiskt, Jag hör det ju varje år förvisso, men dock ändå, att depression får gå. Att glädje kommer in. När den helige Ande kommer in i våra liv så måste depression vika, så får tungsinne vika, så får det här som bara vill tynga ner oss, mörker måste lämna. Varför? Jo, men för att Guds ord kommer in och för att den helige Ande tar sitt kliv in i våra liv. Så Det är så fantastiskt när vi tillåter Gud att göra den här processen med oss. När vi ger tid och utrymme i våra hjärtan också. Så vittnesbördet går åt två håll. Dels så vill jag då återigen säga till dig, dela ditt vittnesbörd. Håll inte tillbaka vad Gud gör, utan dela. Men å andra sidan också, var öppen för vad Gud gör och säg nej, nej, nej det, här liksom, det här händer inte bara Melissa, eller Tumba, eller Carl-Gustav, eller Otilia eller Simon, eller vem du nu är, utan det här kan faktiskt hända med mig. Kan Gud kliva in i Tumbas liv, så kan Gud kliva in i mitt liv. Så vittnesbördet går åt båda håll, så jag vill också säga till dig, var öppen. Eh, Gud vill inte bara göra någonting i Melissas liv, utan Gud vill göra någonting i ditt liv, och Gud vill kliva in i ditt liv. Men någonstans så handlar det också om att vi säger ja, någonstans så handlar det också om att vi öppnar våra hjärtan öppnar våra sinnen och säger välkommen, helgande. Som jag sa till Carl-Gustaf här innan, också. vi vill ju börja varje eh, bibelskola idag på bibelskoledag med att säga välkommen, ande! Som sagt, För en tid sen slog den helige ande bara in i vårt klassrum. Men på andra tillfällen så känner vi bara hur den helige kommer med en, en stilla bris och med... Med, där vi bara får vara tysta inför honom. Men oavsett så säger vi välkommen, helige och välkommen att komma som du vill. Och just det kan du också säga, där du sitter just nu. Säg bara i ditt hjärta, välkommen helgande. Jesus, jag vill vara öppen för dig. Jesus, jag vill vara öppen för ditt ord. Och det du har för mig, det vill jag ta emot. Så det vill jag bara skicka med dig här ikväll just att använda ditt vittnesbörd, men också vara öppen för vad Gud vill. göra. Och Det Gud vill göra, det vill han göra för dig. Du är inte borträknad. Du är medräknad i Guds rike. Gud räknar med dig och Gud vill också göra någonting i ditt liv. Så Gud välsignar dig, och jag hoppas att det här ordet bara uppmuntrar dig. Tack, Simon. Fantastiskt. Ja men Det är det vi har egentligen hört hela kvällen, här. Vi har hört vittnesbörd. eller hur? Mm. Absolut. Eh, och att människor har vittnat. Vi har sett och vi har hört. Vi har varit med dem. Vilken kraft det är i detta! Mm. En, en av saker som jag tyckte mest om när jag var ung var att gå på vittnesmöte. Mm. Jag har själv liksom, känt liksom, noga att, att gå ut och berätta för andra mm. eh, om Jesus men också gå hem och berätta vad som har hänt. Mm. Tror inte du att det är ganska viktigt? det Jätteviktigt. Vi har ju alltid, när vi har haft team ute, mm. som jag sa tidigare, vi har haft på 16 olika platser här nu, team då med, med Bibelskolan. När de kommer tillbaka så ger vi dem alltid utrymme att vittna det första de gör. Mm. Och de där, de där dagarna på bibelskolan är ju fantastiska. Man ja. sitter ju som limmad och bara liksom gråter och lyssnar och liksom suger in. Men det är just kraften i vittnesbördet också. Ja. Vad, vad är, när du hör de här ungdomarna, visst är det starkt att se att, att unga människor känner kallelsen mm. i Sverige idag. Mm. i vårt land, nu, så Sveriges nationaldag. Jag tycker det är en sån här dag som den här dagen ska man tacka Gud för alla svenska ja. ungdomar. Ja. Alla tycker att ja, det är fel på ungdomarna, men jag tror inte det. Många mår dåligt, många har gått sönder, många bryts ner. Men det finns väldigt många ungdomar som Gud har stort. Ja, Absolut. Eller hur? Och du är med och formar dem här ja. Hur känns det? Ja, men det är ju otroligt givande såklart. Ja. Ja, men vi är så glada att få vara en liten del av det här såklart som, som Gud. Gud gör. Men jag tror verkligen att Gud kallar unga människor idag på ett speciellt sätt. Mm. Alltså. Och jag tror som jag var inne lite på, att det rör också Europa. Det rör vårt vackra, avlånga land, men det rör också Europa. Mm. Sverige har alltid haft en missionskallelse över sitt land. Precis. Jag menar Brasilien och... Tänk, det. Och you name it. Tänk Brasilien. Ja. Nämen, och jag tror att kallelsen ligger kvar. Mm. Eh, jag tror verkligen det. Du tror på en ny våg av mission? Alltså, jag tror på en ny våg av mission. Jag tror på en ny våg för, för både Skandinavien och för, ja. för Europa. Absolut. Jag, jag var ju nu alldeles på för nu dag sedan här och fick höra eh, vi, när vi bad för Norden. Mm. Inte bara Sverige. Mm. Utan för, för att nu, Alla länder i Norden har ett kors i sina flaggor. Mm. Och Det är väldigt speciellt. Mm. Ja. Amen. Spännande. Simon, tack så jättemycket att du kom hit och tog med dig mm. uh, och Du som lyssnar där ute nu då, och sitter med här i eh, programmet, du bär på en kallelse. Det är aldrig fel att gå på en bibelskola. Jag, själv har gått på bibelskola, min fru har gått på bibelskola, mina barn har gått på bibelskola. Och vi har alla sett hur det förvandlade våra liv. Du kanske bär på någonting, en uppgift du ska göra. Det är så bra. En pilot som ska bli pilot han får faktiskt lära sig att flyga. Vi är väldigt glada när han sätter sig över spakarna, att han kan flyga. En en kirurg som ska operera, en hjärna behöver ha kunskap att kunna eh, faktiskt eh, utöva en operation. Man är väldigt glad, så att ja, men jag har lärt mig det här. Eh, vad man än ska göra i livet, så är det bra med utbildning, att man förbereder sig. Alla piloter behöver vara förberedda, alla läkare måste vara förberedda. Vad vi än ska göra i livet, så måste vi förbereda oss. Det är det med Gud, när du ska tjäna Gud, behöver du förbereda dig. Men nu är det Sverige idag. Jag tänkte att vi ska gå mot avslutning alldeles strax. Vi ska få lyssna lite musik innan vi går ut för en sändning. Men vi ska be för Sverige. Och vi ska be för Sveriges ungdom speciellt idag. Så Simon, jag vi ska bara förena oss i en bön här. Och be för Sveriges ungdom. Be att Gud kallar svenska ungdomar. Jag är gammal. Gud kan kalla dig också. Jag var på ställe i Finland och var en kvinna som 80 år. Be för mig att jag blir hela från cancer så ska jag åka med till Indien och koka gröt så man kan göra mycket på visionsfältet Men Gud vill kalla ungdomar idag. Gud tror på Sveriges ungdom och vi vill vara med. Simon, ta min hand här så ber vi, du och jag. Fader, vi bara tacka mm. dig. Tackar. och Vi prisar dig för Sveriges tackar. ungdomar. Alla de ungdomar som idag eh, sitter där ute och lyssnar på det här programmet, som går och bär på en mm. kallelse. Rör vid deras hjärtan. Men också andra människor som är här. Vi förenar oss, gammal och ung, mm. alla generationer, ja, tillsammans, tackar. är vi med om och be fram en väckelse för Sverige. Simon, ska du be också. Herre, vi tackar dig. Tackar dig för att du verkligen har en, en ny tid för Sverige, Herre. Tackar dig för att du kan få komma med din helige Ande på ett nytt sätt, Herre. Vi ber om en, en andens vind här och ett andens dop herre, över vårt land, Herre. Tackar dig för att du kallar också och reser upp herre, en ny generation av unga tjänster, Herre. Pastorer, ledare i vårt land, Herre. Tackar dig, Fader, för att du har en ny tid, Herre. Då en ny generation. Vi ber, Herre, att, att, att vi alla generationer ska hitta varandra i detta, här, för den kallelse, den plan den tanke du har. Herre. så Vi ber, Gud, att vi ska få hitta varandra, uppmuntra varandra, Herre och söka dig tillsammans herre, för vårt land, Herre. Tacka dig för en ny tid för frälsning, för många människor frälsta i vårt land. Herre. I Jesu namn. Amen. Amen. Härligt. Hörrni, tack för att ni varit med hela kvällen. Ha en underbar svensk nationaldagskväll. Så möts vi om några veckor igen. Gud välsigne och tack för att du var